Men god morgon, god morgon, god morgon gott folk. Och jag har överlevt första natten i Nepal. Och ni såg lite skymtar av min säng. Men det här är vandrarhemmet jag bor på. Och här betalar jag, lyssna här, här betalar jag 30 kronor för att bo. Bor högst upp, delar rum med 10 andra glada resenärer. Det är mycket yoga här, Kathmandu. Men nog mycket yoga lag i Nepal. Det kanske man ska ta upp sina gamla yoga moves. Men nu i alla fall, i denna video så ska vi nog bara flumma runt lite i Kathmandu. Ska börja med att käka frukost. Hitta ett gött frukostställe. Se vad de erbjuder. Se vad det kostar lite. Vad vi får för. Vad får vi för frukost här? Om det kan man beställa västerländsk frukost? Kan man ha musli? Eller blir det den här traditionella nepalinska frukosten? Vad är det med? Jag vet inte. Jag käkade en maträtt igår. Tog tyvärr inga bilder på. Men det påminner lite om den maten jag käkade i Sri Lanka. Så matmässigt kanske är ganska likt Sri Lanka. Jag trodde det skulle vara mer indiskt för det ligger närmare Indien än Sri Lanka. Men det var min upplevelse. Men jag ska kolla här. Vi går mot maten. Så välkomna till första dagen i Kathmandu, Nepal. Hello, good? No taxi. Around Nepal. Yeah. Chandragiri Hill. Okay. Bhaktapur Darbar Square. Okay. I'm Nagarkot Hill. Maybe. Yeah. So it's good sightseeing. Okay. Thank you. Yes, we are back. Ja, det här har vi saknat. Det här, oj oj oj, det var... Skål! Ja, det här ska vara en typisk nepalsk frukost. Ska vi smaka? Ja. Gött det där. Ja, jag äter väl det här sen så. Får se vad som händer härnäst. Men det är lite morötter, lite broccoli. Kanske kommer att bli värsta hälsoresan. Nepal kanske. Gott där va. Ja, det var väldigt god frukost faktiskt, väldigt god. Nu ska vi försöka ta betalna, då det kostar 350 pengar i Nepal. Och det tror jag var 27 kronor räknade jag ut upp på min app. Ganska väldigt prisvärt, väldigt god frukost var det. Har saknat broccoli, gillar broccoli. Jag har inte ätit det på väldigt länge. Här har de lager och service alltså. Kanske, ska se om man kan betala här då. Hello, can I pay? One puri tarkari only, yes? Yeah, exactly. Yeah. Was very good. Thank you, sir. Can you wait for a moment? Yeah. Call down. Yeah. Ja, växer alltid problemet, du vet.
De har aldrig växt med att bara betala. Varför behöver man inte betala med kort för? Behöver man inte på växeln? Nej, jag väntar på växeln. Men maten har du. Hello. How was your Nepali breakfast? It was very good. Good? Yeah, very good. Where are you staying? I'm staying at Noman, Hosa Loman Planet or something. Hosa Loman. Yeah. Do you know it? I heard, but I exactly where. It's, I think it's that way somewhere. It's a, yeah, it's a lot of hostels there. Hostel, yeah. Yeah. So. When did you arrive in Nepal? Yesterday. So yesterday. This was my first breakfast in Nepal. Wow. Thank you so much for coming by. Yeah, I think I will come back because. So how you know this place? Google Map. From Google Map. Yeah. Okay. And, so if it's possible, you also put a really little bit preview on it. Yeah, of course. Okay. And you will be on YouTube. Yeah. Yeah. Great. Yeah. Can I have a channel? Yeah. YouTube channel? Yeah, of course. I can write it down for you. Kima Ali, YouTube man. So, okay. It's a little bit slow. You do taller, I think. Ja. Fortsättning följer här i Kathmandu. Vad gör jag idag egentligen? Det är det här jag gör. Jag går bara runt här och försöker gilla läget. Nu har jag hamnat på någon, jag vet inte, klädmarknad. Så ser det ut som. Kanske ta, ja, allt möjligt. Det finns mycket om man vill köpa trekkingkläder. Nu är inte jag nu är, här är nog mer normala kläder. Annars kan man köpa hur mycket som helst för vandring här. Man undrar ju varför, va? Det är ju vandringsmäckat Nepal. Ska se här om jag vill köpa någonting. Jag tänkte köpa nya kallingar kanske. Ja, jag vet. Box. Is it your shop? No. Oh, thank you. Ja, köpte på nya Calvin Klein-kallingar för ja, typ två pack. Vågar man säga vad det kostar? Nej, ni får faktiskt komma hit så får ni testa själv. Men ja, det var min jakt idag var kallingar. Jag ska köpa strumpor också. Jag börjar ju tina lite på dem också, va? Ja, här kan man köpa strumpor då. Thank you.
Och då ska vi gå in i en park här. Och de har turisttaxa som vanligt. Lokalbefolkningen får betala bara 30. Men vi som är turister får betala mer. Lite, ja, hur det är här, vad man säger. Thank you. Ja, men 100, det är inte så mycket. Hamnar vi i någon park här? Se vad det är. Kanske det. Ja, för kan en park se ut i Nepal? Gymmat också. Första gången på typ 3 veckor som man fick ett litet gympass. Det var välbehövligt. Man börjar ju känna i ryggen när man inte tränar på ett tag. Men ja, 40 minuter till inträning ungefär. Ja, det är väl... Ska väl avrunda den här vloggen skulle jag nog säga nu. Jag har gjort det, ja. Ja, det har jag gjort idag, inte så mycket. Gått runt och käkat lite och... Ja, det är knappt vad jag har gjort idag. Men det vet ju ni som har sett på vloggen. Men tack för att ni har kollat igenom det här. Och det här var väl egentligen första intrycket av Nepal och Kathmandu. I nästa video blir det en bussvideo igen. Första bussvideon i Nepal. Men jag blir spännande. Jag har inte köpt bussbiljett än. Jag tänkte köpa bussbiljett på busstationen faktiskt. Och bara hoppas på det bästa. Att man kommer, att man tajmar bussen väldigt bra. Men det är det som händer i nästa video. Då ska jag nog säga Pokhara tror jag det heter. Ska åka buss till. En 8 timmars bussresa. Blir med nästa vlogg. Det har vi varit med om. Det var inte så länge sedan på kanalen. Laos hade vi en sån för några videor här sen. Men ja. Tack för att ni har tittat. Och välkomna till Nepal som sagt. Så ses vi i nästa video. Nu kommer jag avsluta med kartonger här. Så vi ses.